allihopa! Vi har fått en hel del frågor på hur man kopplar in de här brytarlösa fördelarna från 123 Ignition. Så det tänkte vi visa lite idag, eller hur mycket? Ja, tänkte vi. Det finns ju lite olika modeller. Den här första är ju mer för standardbilar som inte är trimmade. Den har färdigprogrammerade kurvor för olika motorer. B18, B20, A och B och så. Sen har vi 2 stycken varianter som går att programmera och göra egna tändkurvor i. Den här programmerar man via en iPad eller en dator via USB-kabel. Och då kan man även se som en instrumentbräda i datorn och se varvtal och grejer på motorn. Och den sista här är programmeras via blåtand istället. Och det är likadant där att då programmerar man den via telefonen sladdlöst. Och den är även, du kan se alla mätare och grejer i telefonen via en app. Och den har även inbyggt stöldskydd så du kan låsa bilen så att den går att starta från telefonen. Fräckt! Vilken ska vi ta? Eftersom den bilen vi har är hyfsat original och inte trimmad något än så börjar vi med att montera en sån här i bilen. Den yes, modellen. Då kör vi igång! Vad börjar vi med? Ställa motorn i nollläge. Så tar vi bort fördelarlocket. Vi behöver inte mer. Försöker man hjälpa till. Då kan du börja vrida. Så tar vi lite framåt nu. Nej, inte så långt. Backar vi igen. Det är bra. Nu var jag nöjd. Ja. Så, då är det dags att plocka ur den gamla fördelaren. Yes. Kan vi även se till så att det är strömlöst så kopplat ur batteriet. Jag gör det här. Snyggt. Och innan man börjar kan det vara bra att läsa instruktionerna så man vet hur man ska göra. Du behöver väl inga instruktioner mycket? Ja, och lite behöver man ha. Det kan alla behöva. Då får man börja med att titta i manualen vilken tankkurva man ska ha. Och då vi har en B20A i denna bilen så ska det vara tankkurva nummer 4. Och den justerar man här på fördelaren innanför den här insektsskruven. Och tittar ner här i så ser ni att det är en pil som pekar mot olika nummer. Då ska man ställa in den så den pekar på nummer 4 då. Ser bra ut. Det ser bra ut, ja. Det är klart. Sätter på locket igen. Och sen en sida fram i manualen så har man kopplingsschemat på hur den ska kopplas in. Och efter att ha tagit bort locket så kan man trycka ner fördelaren i motorn. Och det gäller att få den så att den pekar likadant som den fördelaren man hade innan. Den gamla är redan satt. Den här skulle jag skruva bort. Den skulle vi slänga så det gjorde vi.
Då har vi förberett och kopplat på den röda kabeln uppe på batteriet då det inte finns något annat ställe att sätta på den som går på tändningen på en sån här bil med den här typen av enkontakts tändspolar då. Och den tar så lite ström den här fördelaren så den kan ligga på batteriet jämt. Nu är det dags att ställa in den så att den står på rätt ställe då. Nu ska vi göra en grundinställning enligt instruktionerna i instruktionsboken. Då vrider man den först åt samma håll som motorn snurrar till lampan slocknar så. Och sen vrider man både rotor och fördelare åt samma håll som rotorn snurrar tills lampan tänds igen. Så där. Sen ska man dra fast fördelaren. Så där. Grymt. Nu kan man koppla in även sladden till tändspolen då. Bara montera på lock på tändkablar då. Kan jag få ettans kabel då, den längsta. Nej, det kunde du inte. Så. Tack ska du ha. Vi sparade det gamla locket där och tjuvkikade lite på hur de satt där. Då kan vi ta nästa i medurs, eller båturs. Sen ska vara till 3. Oj, så ska vi inte göra. Så ska man inte göra. Nej. Dra upp den först innan man... Så, tack. Här kommer 4. Och så 2. Så är det till tändspolen. Ja, då ska det vara klart. Då får vi väl provstarta och kolla tändningen på den så den står rätt. Då kan du starta nu så ska jag se om tändningen står rätt. Vad händer nu? Måste dra ut koppen. Och det är bara att dra fast fördelaren så är det klart. Det är provkörning. Det gick ju fint detta. Jajamän. Tack så mycket för att ni har kollat. Kommentera gärna vad ni vill att vi ska göra framöver.